Nästa video skrivs på Snas FM. Jag har gått någon tablet med kommer bara CD5. Och nu sitter på ett TLT. Xbox är med kvar. Hon gass. Okej. Han är jättebra. Läs lyssna på det. Det här är gjort av Xbox Game K. Jag använder här ingenting. Åh, jag vill bara höra. Jag vet inte vad man får. Hon är jätterolig som du tycker mig. Hej då!